Nu ska vi försöka lotsa in en vilsen skåning. Han brukar ju retas hela våren när vi har massa snö att han är ute och fiskar havsöring. Men ändå kan han inte låta bli att komma hit till riktigt fiske. Ja, det är Lappland vi ska till, men vi har ju lagt till Swedish för att få det lite mer internationellt. Känner sig som en kungsörn eller något. Jag tror inte vem som helst vill åka långt bort i Tjotahejti och sätta sig i ingenmansland och tycka att det är jättemysigt. Man måste ha någon form av läggning måste man ha. En otroligt vacker fjällöring. Där har vi fått. Oj! Den är så pigg. Men det är ju roligt att de är så här pigga. Fan, vilken fångst! Åh, det här är helt...